Joakim. Joakim! Nej! Pinnen! Pinnen! Jag vill att man ska knuffa. Oh! Jag vill inte ta tag i man. Men Robin! Robin, nej! Hjälp! Fastnade vi i? Nej! Joakim! Kom och titta på det här! Så nu! Ah, Joakim! Nej! Hjälp! Hjälp! Åh, gud! Or what? Ja, ju, jag har dem. Du. Hund! Oh, fuck! Pasta, inte Robin. Ta ju Robin nu! Nej, hans huvud! Nej! Vad är det som kallar på Robins fot? Jag har råkat fot i röven. Igen! Han vill bara ett ben! Hej Mattias! Hur kom du dit? Jag vet inte. Jag landade på knappen och det var tydligen giltigt. Gud, man rycker tag i filsen när jag har lådan. Hej! Men åh, du fick med honom. Björn! Dra upp mig, kompisar! Åh, nice! Mattias! Nej. What did it cost? What did it cost? Nej! What did it cost? Skjortan! Skjortan! Ja, oh, nice. En. Singular. Nej, min flint! Hur lyckas du ta i det där? Säg till när jag ska hoppa ner. Vad var det där? Jag ska renovera mitt hus. Nej, Jocke. Nej, nej. Verkstad! Min rygg! Stackars hand. Hallå! Men! Men! Nej, jag tryckte på V och då fick jag fram namn. Nej, min TV! Sönder mitt TV-bord! Akta Mattias, det är en orm här i Polen! Vetenskap är ogudsligt. Låt hans vilja ske! Nej! Batteri, det är synd! TV, det är väldigt synd! Så. Låt hans vilja ske! Teknologi är en synd! Komfort är satan själv! Komfort, det ska flyga tillbaka till satan! Okej! Okay. Längdistans delivery AB! Åh, han kommer med en tunna med mer synd! Yes! Låt hans vilja ske!
Vad är det där? Så det måste vara en synd. Låt hans vilja ske! Alla vakvar! Nej, vänta lite. Nej! Den punkten är en synd, den ska gå! Det är hans vilja! I have to let you go.